Ja. Nej, men det var bra. Ja. Men precis, vi är på väg hit. Precis. Jo, men det är bra med henne, tror jag. Absolut. Ja, vi säger så. Tja. Pappa, jag är hungrig. Ja. Vi har en ny elev i klassen. Elin, som ska gå här med oss. Välkommen, Elin. Vad kul att du ska börja här. Har alla haft det bra på sportlovet då? Ja. Som ni vet så ska vi åka på klassresa till Romme och åka skidor imorgon. Är det någon som har åkt skidor på sportlovet? Ja, visst. Upp med händerna får jag se. Elin, var har du åkt någonstans? Bakom ishallen. Mm. Du har alltså inte åkt ut för? Jo, alltså det finns en backe där. Det låter härligt. Och Theodor, vad har du åkt? I Funäsdalen. Ja. Det fanns en svart backe där som var jätterolig att åka i. Åh, vad modig du är. Mm. Och sen så kunde man åka längdskidor där också. Bra. Så du åkte både nerför och längd? Ja. Åh. Ella, var har du varit? I Sälen. I Sälen? Det låter härligt, tycker jag. Idag så ska vi prata om denna spännande bokstav. Vilken är det? K. Ja, bra. K som är ko. Som är krabba. Som är kovändning. Som är... En sak. Elin, det är min. Den sitter i kassan. Ja. Och de andra
är kunder. Mm. Du. Ja? Den här burken, den är trasig. Oj, förlåt. Du kanske borde packa den grejen lite bättre. Alltså, den är, det är ett helt hål här under. Okej, det fixar jag. Förlåt. Mm. Elin, det är din tur. Okay. Den här är hos en viking. Den smakar det gamla prutt. Är det du som har pruttat i osen? Gamla pruttgubbe. Elin, det är din tur. Igen? Nej, att sitta i kassan. Och du, som ska ställa dig där. Alltså, det är jättesmutsigt här. Städar du aldrig? Nej, för... Jag bara sover på jobbet. Samtidigt så är det stora som vi ser att de stora klyftorna i världen håller på att minska. Medan vi tidigare gick mot en värld där fattiga blev allt fattigare och rika blev allt rikare, så har utvecklingen de senaste 10 åren blivit att vi lyfter 100 miljarder människor ur fattigdom. Men i denna process så har vi också en process där vissa utvecklas mycket snabbare än de är ju ett sätt i Kina. Och man börjar titta på vad de här verkligen rika personerna ligger. Det är en del av den stora processen. Det är inte önskvärt. Hallå. Mm. Hallå, sömntutan. Nej, pappa. Hej. Har du somnat, du? Hade du bra i skolan då? Mm. Mm. Fått några nya kompisar? Ja, en tjej som heter Ella. Ella? Hon var i Sälen på sportlovet. Okej. Okay. Kan vi också åka till Sälen? Mm, nej. Varför då? För att vi inte kan det. Men du, är det inte imorgon ni ska på klassresa? Jo, vi ska åka skidor. Jaha. Vet du vad? De här är faktiskt morsans gamla. Alltså din farmors. Hon åkte med de här överallt. Åkte hon ut för? Ut för? Ja, hon åkte ut för. Ska vi prova den? Kom, på foten. Åh, hej! Vilka fula. Ja, den där är avskotta. Mm. Det var 3 miljoner kronor. Först mötte jag alla, sen mötte jag Henny. Sen kom de och
Jag glömde mina skidor. Men oj då. Det var inte så bra. Ni ska ju åka om en timme. Okej. Men det är nog ingen fara. Förlåt. Men lilla vän. Det gör ingenting. Vi får nog lösa det här på något sätt, ska du se. Man kan nog hyra skidor där i Romme. Har du några pengar med dig? Nej. Okej. Men då får vi nog här på skolan. Vi får hyra och betala. Och sen kan du ta med dig pengar en annan dag. Ja? Så. Det blir bra. Thank you.